Karolina Ramqvist, jag, jag har läst din äh, nya roman, Bröd och män och jag tror aldrig jag har läst en bok med så sanslösa äh, beskrivningar av mat. Äh, var det en av, en av dina poänger med att skriva den att man skulle få ett annat förhållande till det man putter i munnen? Mm. Ja, jag, jag tror att jag ville verkligen beskriva äh, lockelsen i maten i vissa Uh, vissa maträtter, eller frukter, eller smaker. Jag uh, ville, tror jag, få, få fatt i den där längtan efter att äta vissa saker. Det får man säga att du gör. Man kan verkligen <laughs> smaka av mandariner, och andra frukter och i den här boken. Um, romanen har ju en jag som är en kvinna, som också, i alla fall på ett tidspunkt, är mor. Men, men så ser hon tillbaka i förändringsglimten på sig själv eller på sin barndom. Kan du beskriva hur hon var som barn? Det här? Mm. Uh, jag har tänkt ibland nu... Alltså man får ju syn på nya saker i, i böckerna efter att de kommer ut. Och nu har jag tänkt ibland att det kanske är en bok som beskriver ett barn som kommer att bli författare. Det är ett barn som är väldigt ensamt. En flicka som också har många rädslor och försöker att begripa världen på något sätt. Och som lever väldigt mycket i sina egna tankar och i sitt eget, i sitt eget huvud. Och för mig så är det ju... Alltså det är ett barn som en gång var jag och som också använder sig mycket av maten som ett slags språk för att tolka de vuxna och tolka, eh, förstå vilka de vuxna som finns i hennes familj är. Eh, och också behöver hitta sätt att uthärda kanske sitt eget, sin egen tillvaro. Det är ju en flicka som tillbringar mycket tid ensam och som på vissa sätt också blir övergiven av de vuxna eller av sin mamma. Ja, det är få äh, scener där hon är tillsammans med jävla äldrarna, eller äh, Hon är otroligt mycket ensam. Hon får också äh, utvecklat ett äh, närmast en besättelse av, av mat. Jag vet inte om du kunde pröva läsa en lille upp ett litet avsnitt av hur hon uppförde med dina ja. Jag ville att allt jag tyckte om skulle räcka länge. Jag älskade upptagenheten det innebar att äta av det. När jag hade en persika i handen hade jag, precis som mormor, något som tog mig i anspråk helt och hållet. Det var som om allting sattes på paus. Jag behövde inte tänka eller prata, Jag behövde inte vara rädd eller längta efter mamma. Man behövde inte göra något, eller gå någonstans. Och man skulle inte heller göra något annat medan man åt. Man skulle koncentrera sig på det, eller hur? är det hon upplever när hon äter? Jag tror att hon upplever hur världen runt omkring, som är ganska hotfull och märklig, hur den liksom upphör att existera. och att Det enda som finns är den här smaken i munnen och liksom objektet, så att säga. alltså eh, Mandarinen som hon äter, eller persikan som hon äter. Och att hon just blir helt upptagen av det. att Det är någonting För det här väldigt eh, hela tiden tänkande barnet så är det någonting som får tankarna att, eh, att stilla sig. Ja, det är närmast en eller Man mm. slipper förhålla sig till mm. världen. Eh, hon bor ju hos sin mor, som har henne ensam. I en lägenhet, men så blir han också rätt ofta passad hos mormor och morfar. Mm. Äh, och det har ju en stor kontrast mellan livet hos mor och livet hos ja. mormor och morfar. Äh, För hos mormor, der dufter där dufter det, från det ögonblick man öppnar dörren in till lägenheten, så uh, blir man mött av duft. Och så är det ju inte riktigt hemma hos kvinnans mor. Mm. Mamman är ju en kvinna som man kan säga kanske tillhör 68-feministgenerationen för vilka det var väldigt viktigt att komma ut ur köket. Och, uh, jag tänker mig att Hon kanske har drömt om ett liv som mer liknar Simone de Beauvoirs liv med jean paul Sartre, att man liksom bor på ett hotell och går ut och äter på kaféer och inte ens har ett hem. Uh, och mamman är väldigt, um, ja men hon arbetar väldigt mycket och måste lämna flickan ensam. Och då blir hon då, eh, fostrad mycket av mormodern, där mat är någonting helt annat. Maten är eh, en fråga om överlevnad, kanske men också att den här mormorn har eh, arbetat mycket som piga och hembeträde, så att Hon älskar att vara i sitt kök. Hon vill inte alls lämna sitt kök. utan Hon eh, är så glad att hon har ett kök och en egen familj som hon kan laga mat åt, och ett eget hem. Uh, och jag tror att Det är väl det här sättet på vilket man förhåller sig till maten som skiljer sig väldigt mycket åt mellan de här olika personerna. Och mormodern ger, ger väldigt mycket kärlek genom maten. Men också äh, varm. Alltså hon mm. ser i varje fall mormor som en som alltid är tjänstvillig. Yeah. Mormor det är en låst dörr. jag ska arbeta. Mm. <laughs> det blir mycket kontrast mellan dem. Uh, det är en scen i romanen, en uh, morgonmatsscen, där moren har glömt att köpa in, och mm. det finns varken den ena slags bröd eller mjölk eller något som helst, och så kör hon en kanelbulle upp från frysen, och så säger hon du får inte säga det till någon. Mm. Varför är det så skamfullt att hon äter kanelbullar mm. till morgonmat? Jo, jag tror att det är, är något förbjudet över det, att det här med vi, hur vi när vår familj, och hur vi liksom utfodrar vår familj är väldigt kopplat till ett rätt sätt att leva på. Eller ett, och, och kanske för Den här mamman har ju gjort en form av klassresa. och Kanske är det också där, i det här, den här rädslan att någon ska få veta att hon är en dålig mor som, som serverar kanelbulle till frukost att det inte har funnits riktig mat hemma, att där kanske man ser något av den här Liksom forna klasstillhörigheten som hon har haft och som hon är på väg bort ifrån. Uh, och så är det nog med mamman överhuvudtaget. att För henne blir maten också någonting som, som visar eller som uh, symboliserar hennes, hennes egen klassresa. Att mat har för henne gått från att vara någonting som handlar om överlevnad till att bli något mer raffinerat. Mm. Att hon är väldigt... Uh, hon ser på maten som, som ett konstuttryck och en typ av kultur som man ska liksom lära sig. Den lilla P. Hon är också ofta alene både om aften och om natten. Det är ju det läsa, tycker jag. Man blir, man blir rädd. Med henne. Men vad, vad gör det, också vid henne, det här med henne, att hon blir överlämnad alene? Uh, ja, jag tror att det... På samma sätt som ett, ett kanske komplicerat förhållande till mat så tror jag att det skapar en, en mm. sorts skam det också. Mm. Att bli lämnad ensam. Att det, det är ju väldigt skamfyllt att bli övergiven. Och Det har också att göra med den här längtan efter mat. Jag tror att den också springer ur den här övergivenheten. för att på något sätt så är ju Maten det hör till liksom våra mest basala sätt att uttrycka gemenskap och att uttrycka kärlek. Och det har också att göra med liksom den här väldigt grundläggande omvårdnaden att vi ger våra barn mat. Och hon vet på något sätt att om hon ska bli lämnad ensam så kommer det ändå ordnas så att hon kommer få mat. Någon gång ringer hon sin mormor när hon är ensam hemma på kvällen. Och Mormor liksom är inte riktigt som vanligt när hon får höra det här. och Det första hon säger är ”men har du fått någon mat?”. Och på samma sätt, mamman, när hon ska vara borta på kvällen, så lagar hon pannkakor på morgonen som hon ställer fram på köksbänken. Så att maten blir väldigt kopplad till vuxen närvaron eller frånvaron av en vuxen. Och därmed uppstår kanske också en sorts förvirring, att man tänker sig att mat är kärlek och omvårdnad. Men om man börjar söka kärlek genom att äta mat så kanske det inte kommer fungera. Det, för det blir blandat samman. Ja, det blir sammanblandat. Du mm. med mm. den och helt helt elegant till att års hundraårig kvinnehistoria där mormor född 1917, ett land mm. däromkring, ik? och så upp till, till vår tid. Mm. Har det att stå i köknet, har det ändrat sig mycket i den tiden, tycker du? Mm. Ja, alltså... Den här, för mormor, hon är född 1909 och hon är då barn under första världskriget mm. när det i Sverige är väldigt ont om mat för man har, inte, man har inte samlat mat och man har tänkt sig att kriget kommer att bli kort. Men det blir, det blir eh, stor brist på mat. Eh, så att för henne och för, för flickans morfar är det här med maten Det är något som handlar om överlevnad. väldigt mycket. Och när de sen eh, är pensionärer, så är, tror jag att, att det för mormor det är något väldigt stort att kunna gå ut och ha en arbetarpension och gå ner till vilken matbutik som helst och köpa saker som de inte ens kunde drömma om i början av 1900-talet när de själva var barn. Och hon som också då hade arbetat mycket som piga och hembiträde, för henne var det underbart att själv kunna laga mat och ha ett eget kök. Medan mamman ser på matlagningen som någonting som kvinnor inte borde ägna sig åt överhuvudtaget. Så att den här flickan växer ju upp med de två väldigt olika kvinnoidealen, kan man mm. säga. Um, men också det här med, med klassresan, att det blir väldigt viktigt för mamman som gör sin, som gör sin klassresa att på något sätt um, uh, fjärma sig från den här idén om mat som något som bara ska fylla kroppen. alltså den gamla... Den gamla liksom, kroppsarbetarmaten som var så där fet och mäktig. Och därför tror jag att för mamman blir det väldigt viktigt med det sofistikerade i ätandet. Att liksom, äh, kunna, kunna njuta av en, en, en ganska raffinerad matkultur på ett annat sätt. Hur går det för vår huvudperson? Hon går ju tillbaka in i köket Ja, precis. Jo. Det är väl en, en konflikt som jag kan känna eh, att jag har upplevt väldigt mycket. En konflikt mellan de här två sätten att vara kvinna på eh, och de här liksom rollmodellerna. Och Därför blir också bara själva intresset för mat eh, som sådant blir också ganska skamfyllt och att maten anses vara någonting ytligt eller ointressant. Uh, och det var också någonting som jag själv tänkte på när jag skulle försöka skriva den här boken. Går det att skriva om mat? Går det att liksom göra litteratur av det här? Uh, och jag upplevde väldigt mycket en, uh, en rädsla för just det här maten som, uh, som kanske statussymbol för individen vilket var någonting som som började ske på 90-talet när jag började skriva böcker men också det här väldigt kvinnligt konnoterade fältet kring matlagning. Och jag minns att jag läste en bok av den guadeloupiska författaren Maryse Condé. Den finns nog inte på något skandinaviskt språk, men den heter On Morsels and Marvels på engelska. Och den handlar om när hon, hon håller middagar över hela världen och reser omkring och lagar mycket mat. Och hennes vänner blir obekväma när hon talar om sin matlagning som sitt skrivande och jämställer dem. För, att, för dem är, är Maris Condés författarskap det så upphöjt medan matlagning är någonting som vi ägnar oss åt varje dag, det är något banalt och vardagligt. Men jag kan verkligen liksom se den här metaforen och förstå den, att när vi lagar mat så så ställer vi oss, liksom, vi sällar oss till människor som har gjort samma sak som vi i århundraden. Eh, och vi försöker på något sätt skapa någonting och ge till en annan människa som den ska ta in i sin kropp och sluka förhoppningsvis och som ska liksom transformera den. Och på det sättet så matlagningen kan ha ett liknande anspråk som skrivandet. Mm. Att jag skriver något som jag vill ge till en annan människa. Eh, och det är också det är också det som delvis skildras i boken när jag-berättaren vill laga den här risgrynspuddingen till sin dotter som är då en väldigt liksom, rustik, gammeldags maträtt som hon aldrig har hört talas om någon vän som har ätit. Eller hon har bara sett sin mormor laga den här puddingen. Och den är då en, en symbol för liksom mormor och morfars liv i ett Sverige som... Alltså när de var barn så hade Sverige just varit ett av världens fattigaste länder. Och under 1900-talet blir det ett av de rikaste och mest jämlika länderna. Um, och hennes jagberättarens eget liv skiljer sig väldigt mycket åt från mormor och morfaderns. Hon upplever liksom att hennes dotter har ingen koppling till det liv som de levde överhuvudtaget. Och då försöker hon återskapa den här maträtten och laga den och ge den till dottern för att på något sätt berätta om någonting för den här lilla flickan. Och det är ju lite samma sak som jag har försökt göra med, med boken, att jag har velat berätta en familjehistoria och en historia om Sverige som jag upplever kanske, alltså den finns, den här berättelsen om, om Samhällsutvecklingen i Sverige finns, absolut, men jag kanske inte har känt att den har funnits äh, i kroppen, så att, säga. att den inte har fått kropp på det sättet. Ja, för vi har ju också förlorat något, om vi inte har lärt av våra små och att mm. de här rätterna För vår, den generation som är före oss har kottat det. jag försöker ja, liksom att skapa en förbindelselinje mm. tillbaka Ja, det är väldigt nära eh, i tid, egentligen. Och jag fick, eh, på nyåret så fick jag av min mamma i present min mormors recepthäfte som hon hade köpt när hon började arbeta som piga och hembiträde. Och eh, det var sån här statens hushållsskolor-recept eh, för, för yrkeskockar. Då. Och så hittade jag receptet på pudding och en massa andra recept. Och så sa jag till min mamma att kan du tänka dig att mormor var 14 år när hon började jobba i andra familjer och jobba som piga. Och hon sa nej, nej, nej. hon, hon kunde inte bara ha varit 14 år. Men jag visste ju, hon hade ju berättat för mig att hon var 14 år. Och Sen så öppnade vi det här lilla häftet. och då ser vi På försättsbladet så har hon skrivit sitt namn. Och 1923. Och då var hon 14 år. Och det är, väldigt, alltså det är bara två generationer sen, men det är ett helt annat, en helt annan verklighet. Och jag tror att jag ville med den här boken eh, ta mig tillbaka till min egen upplevelse av den verkligheten. att jag kunde som barn ibland När jag talade med mina morföräldrar så kunde jag uppleva att det de beskrev nästan ett, ett krig eller en exil. eller det liknande beskrivningar som jag kände igen från vänner jag hade som kom från andra länder som hade flytt krig, att de såg på sina egna, sitt eget förflutna som någonting ganska mörkt, som också kunde vara svårt att tala om. Ja. Jag tycker också att du med, med den här boken, alltså, du får verkligen gjort något historiskt, och kanske också ge lite uppreisning till de kvinnor som, som står i de köken mm. och har kämpat för att familjen fick det med på bordet. Mm att äh, det är på en annan ett sätt är otroligt äh, kärleksfull bok, i alla fall äh, tillbaka i tiden, mm. som jag satt stor på på, att få det bilden av äh, medverkan som äh, ett språk också kärlighet. Mm. Ja, precis. Jag, jag tror att jag ville att min mormor skulle liksom återuppstå på sidan. Det var också för mig äh, en väldigt fysisk upplevelse, att jag ville liksom upprätta hennes kropp på något sätt mm. och få känna den där kroppen själv när jag skrev. Mm. Um, och en annan, på ett sätt liknande sak i skrivandet det var också att jag ville uh, komma tillbaka till då den här lilla flickan, det där barnet som en gång var jag och som jag upplevde jag kunde nästan uh, uh, alltså Jag kunde höra hennes tankar i mitt huvud så att jag på ett sätt kunde bara låta henne ge mig diktamen, jag kunde ta diktamen och skriva ner allting som hon tänkte och äh, liksom kommenterade, när hon kommenterar sin verklighet på något sätt. Så det är väldigt mycket en fråga om att också transformera mig själv tillbaka till olika saker och försöka arbeta med minnen väldigt mycket. Och mat är ju ganska, alltså smak och doft är ju förknippat med minne i, i människan. Ja, det är det i hög grad. Jag vill säga, man, man kan inte läsa din bok utan och och tänka på, på de rätter man har fått i genomsnitt. Ja. Tusen tack Karolina. Tack.